Nej, upp med armarna, nu är det sista gången så börjar vi gå så här åt sidan. Du som har haft gympapass, Frida, det här kan ju du. Fram och tillbaka, åt vilket håll som helst, vissa sitt kvar ni. Nearly 20 years ago, I heard the same car running from your castle. It hit me right between the eyes. It left me almost paralyzed. Titta här, upp med armarna. I bought my riggers by the school. But even then I wanted more. Turned myself to religion. Klara och syrran. Klara och Sofia. En applåd. Nu får inte Johan och Sofia. Nu ska vi klara det här. Är ni beredd? Thank you.